Valle, vilket fantastiskt land för solceller. Tycker du inte det? Tänk att få smacka upp hela taket här med solceller. Ja. Och bara få bort alla kostnader. Ja. Hade inte det varit nice? Nej. Jo, men då kan man köpa jättemycket glass istället för de pengarna. Okej. Det är väl ingen dum idé? Nej. Eller hur? Jag trodde att det var fel. Trodde du? Okej. Vet du vad? Vet du vad vi söker? Ja. Vet du? Jag vet inte. Nej, ska jag berätta då? Ja. Det är så att Team Sunroof, vi söker väldigt, väldigt duktiga projektledare just nu. Och inte bara projektledare, vi söker extremt talangfulla säljare. Även elektriker, Valle. Ja. Så känner du att du besitter kompetens för att antingen då sälja eller projektleda byggena på Sunroof, så får du jättegärna kontakta info@sunroof.se och så får vi se om vi jobbar ihop i framtiden helt enkelt. Ja. Så det är bara att dra ett mejl dit. Låter det bra? Ja. Ska du ansöka? Ja. Ska du? Ja. Du, Valle, vi åker ju hem idag. Ja. Hur känns det då? Bra. Känns det bra? Jag saknar huset. Vilket hus? Vårat hus. Jaha, lägenheten? Ja. Ja. Och sen om 2 månader, då flyttar vi in i nya huset. Jag saknar också din. Ja, det har vi kanske inte sagt. Men vi flyttar in i det här huset som vi filmade där i ett avsnitt. Det ska vi flytta in i. Vi får tillträde 15 juni. Eller hur, Livis? Det är inte dåligt. Hej Leon! Vad har du på huvudet? Va? Damer! Yay! Idag Är det fint väder? är det fint väder. Det är skitväder nu hela veckan jag har varit Så att du nere. kom hit? Ja, det är det man tar med sig. Vad sa du? Så att jag matchar henne. Jag gjorde det igår om ni Ja. Och så matchar vi. Varför gör ni det? Därför att vi gillar matcha. Ja, det är bra. Det har vi sett på barnen. Nu matchar vi. Men de har haft matchade outfits hela veckan. Hörrni, vi ska ju surra lite trädgård idag. Ja. Vi har förberett oss No. jättebra, som vanligt. Okej. Men vi har lite tankar på hur vi hade tänkt. Ja. Det handlar väldigt mycket om insynsskyddet Ja, som det vi vill ha tycker mot jag. grannar eftersom det är en ganska liten tomt. Ja, och det är ganska, typ som när vi var där nu och grannarna kom, alltså man ser ju, för jag tror att det ligger 2 hus på är det den ju tomten liksom i bredvid. Sverige. Ja. Vet du vad det tänker tråkiga här? är? Det var ju att du satte den förra avsnittet. Vad sa jag då? Murgröna. Ja, det är ju nice. Ja, men det är ju nice. Ja, Det var ju det kan vi du nog inte hittade. ha som sån. Då måste du ha en vägg som man klättrar på. Ja, Ja, men fast man måste upp ett staket. det går att... Ja, staket, då har du bygglov på det. Eller nej, det är inte bygglov, men du måste ha godkännande för grannar. Så jag får väl gå och surra med För grannarna. om du har bygglov, då hade ju det gått 4 år innan vi fick det. Skapligt bitter. Kerstin. Vad hette Nej, hon? men Kerstin? Kerstin. Ja, för fan. Ja, nej, men hon har inte riktigt svarat på sistone. Mamma, har du fingrar? Och vad sa du? Förlåt, jag ber om ursäkt. Jag får Ja, inte svära. vad sa morsan? Nej, men om man jämför med här där man har mur på varenda hus. Här finns Ja. det inga hus som är öppna. Nej, Och så tänker man i Sverige, det finns ingen som har såna här murar. Nej, det Nej. är det inte. Det är konstigt. man skulle vilja ha det på något vis. Ja. Men jag tänker ju Det att tror jag kommer komma till Sverige. buskar är ju liksom en liten gråzon där. Ja. Så det får man ju skicka på rätt mycket, men det är väldigt dyrt. Alltså det är sinnesdyrt att göra buskar, och speciellt om du Vi ska... gjorde det förra huset och att det tog sjukt lång tid innan de blev snygga. Ja, Men det får man ju bara ta. ja men precis. Men tog vägen. Han sprang in, vi ska bara... Tanken var ju så att vi började kolla på tujor. Och så började vi kolla på... Fan, hette de nu då? Ja, de hette ju, du Något sa på ju dem. L. Ja. Har ni skaffat en till? nu hittar jag namnet. Ja. Liguster heter de. Jaha, det hade inte jag hört. Liguster? Liguster. Eller töjer. Ligister. Ska vara Ja, men massa ligister på Som rad. står och vaktar. My God, Janni. They're Eller guarding bo. the Bra house. idé dock. Från Snabba Cash. Vi ska ha hela den ligan. Ja.
Verkligen. Speciellt den här tjejen. Ja, vad heter hon? Vad heter hon? Jag vet inte vad hon heter. Säger man hennes namn? Len. Nej. Bre. Shono. Det är bara Len, Bror, Bre, Jalla som är med i det. Nu ska jag gå in och försöka sätta lite var vi ska ha hala grejer. Alltså, Swimspot. Pergola. Ja. Och studsmattan. Ja, för det måste vi ha. Eller hur, Janne? Har du sett det fin här nere förresten? Kommer ni komma och hälsa på oss när vi bor i det här huset? Eller är det för lite för det? Ja, precis. Ni bara, vart ska vi? Var fortsätter huset? Ja. Alltså, är det bara det här? Eller? Det här är entrén eller? Fy fasiken vad drygt. Men det här huset är som sagt för stort tycker jag. Svettigt. Stopp! Du tycker det? Ja, men så här använder man ju allt, inte när vi är själva. Då använder vi bara den här våningen. Men, förutom tvättstugan. Ja. Ja, det blir ju det. Jag provkörde dammsugaren idag. Ja, du ser. Det är några meter liksom. Man behöver tömma den 40 gånger. Jag tycker vi har ganska bra size på vårt hus. Ja, det är ju skönare med. It's not the size that matters. Or is it? Damn it. Nej. Nej. Jag menade att huset, jag tycker att det är så här stort skulle du inte ha i Sverige. Nej. Alltså här är ju många hus här stora, men det finns ju inte mindre i Sverige. Så när det är utomlands då vill du ha stort? Nej, alltså egentligen... Exakt. Jag trodde vi pratade hus. Det gör vi, vad snackar ni om? Ja, jag går in i alla fall. Alltså vilken måltid! Ah. Bra jobbat! Herregud! Det gick åt helsike för mig. Det är tur att jag sett dina andra 3D-skisser och mer professionella skisser på huset. Datorn hängde sig. Det här är det. Så här, snabbt, vi måste ha något att prata om. Jag bara, gjorde. Det tog ändå några minuter. Ja, men det är tur att jag har koll på tomten och koll på ditt del så att jag kan se förbi. Det här är det enda viktiga, att vi får ett diskussionsforum på hur vi ska göra. Du ser vad jag har tänkt, va? Ja. Ja, men det viktiga, vi har ju gnuggat våra geniknölar redan. Så vi har ju satt väldigt mycket på hur vi ska ha det. Vi pratar om väldigt mycket här är ju vårt hus som är här. Och när man kommer upp för trappan här på den här sidan, och då kommer man kunna se rakt ut genom skjutdörrarna och se poolen. Och den är ju integrerad i trallen så det är snyggt och härligt så att... Vad är det för mått på? Den är 5,80 typ. 80 ungefärligt. Gånger. Nu sätter du mig på pottkanten. Kan man inte det här, ja? En snabb googling senare, så det är mycket mått när man håller på med sånt här. Oavsett, vi har pooljäkeln här. Och så har vi en inglasad pergola här. Och den är ganska ball, för du kan egentligen öppna fönstren, höll på att säga, öppna taket. Så att det räknas som en pergola. Är inte det genidrag? Det är utmaningen i Sverige med alla byggregler. Eller hur? Byggreglerna lyder, du får inte göra någonting. Vad är något kul? Du får absolut inte göra det. Nej, det är mycket att förhålla sig till. Alltså alla de här höjderna på... Alltså, här har jag ritat in lite det här svarta kluddet. Det är murar som jag har tänkt. Ja. Så att allting grått här är asfalt egentligen. Eller liknande. Jag vet inte riktigt. Jag har inte bestämt mig riktigt vad jag ska ha. Men du kom på en sinnesbra idé här. De lila. Om vi säger allt mörkgrönt är buskar av något slag. Och jag tror att vi har sagt att det ska vara murgröna. Jag tror murgröna. Men sen tänkte jag också, för att om du har något enkelt pergola här och där. Exakt. Alltså superenkelt, men det kommer se snyggt ut. Ja. Sen om... Vad var det vi sa? Vi sa K-rauta... Ja, 2,4. Ja, men precis. En vanlig liksom... inte inglasad pergola om vi tror det, utan bara balkarna liksom. Ja, grundpergolan. Och sen tänkte jag faktiskt också att det skulle du kunna plocka upp några
pelare här också. Ja men precis, för här blir det väldigt viktigt. Mickis vill ju inte sitta här i swimspot och att grannar härifrån ska kunna se henne. Nej. Hon vill sitta där ostört. Så då vill hon verkligen då att här ska vi bygga någonting högre. Någonting som verkligen är insynsskyddat. Eftersom vi inte får bygga staket så blir det något annat. Buskar. Höga buskar. Sen, nu hoppas jag att du har ritat snett. Men pergolan och bordet linea upp. Och likadant pool. Så att alla linjer, sånt är jag helt... Ja. Jag har psykiska problem med, Ja men verkligen. med den aspekten. Jag tror många kommer bli imponerad hur jag har klottrat ihop det här. Det här var för att vi skulle då prata om det. Här har vi bastun. Ni som vet att det blev en sån vet det. Och det här gula är faktiskt en studsmatta till barnen. Som är tanken. Vi hade pergolan här. Det här är ett bord jag har ritat ut då. Så att det här blir ett utebord och så ska man ha så här soffbord inne i pergolan. Här tänker jag ut mot vägen. Fan ska man hitta på där? Man får ju inte bygga så högt liksom. Den murgröna. Murgröna, bara på vanligt staket typ eller på... Ja men du får en fiskelina. Ja. Sen höjer den 2 centimeter på natten. Oj. Jag menar du får ju bygga en häkt där. Det är bara att en häkt tar så jävla lång tid. Ja. Så att, ja nej det är svårt när det är bestämmelser och grejer. Ja. Men jag skulle säga max höjd där. Normalt när jag tänkte när jag köpte den här tomten var ju att man skulle ha ett stort jäkla staket här liksom. Här är grannen ganska nära. Han är nice. De här har jag inte pratat med än. Men fortfarande vill man ju inte ha insynen. Och då tänkte jag så här, ja men staket liksom. Och så börjar man kolla på reglerna. Men, nej, det får du inte göra. 1,20 högt. 1,20 högt. 50%. Alltså, grannen ska väl med på det. Jag tror inte han skulle säga någonting. Men Nej, man och vill ju... 50% genomsyn också. Så det är bara häck som är alternativet. Vilket är... Och så här nere liksom, då har du värsta alltså, fängelsemurarna. Ja visst, med så här krossat glas uppe på. Ja. Kan man inte dra det till Sverige? Det är så jäkla fräscht. Ger det 20 år eller 10 år så kommer murarna. Ja, precis. Nej, det är lite annorlunda. Ja. Men här, vilken är vägen? Ska jag säga. Men det du kan göra också som jag tror är väldigt bra är att åka på gatorna runt omkring och se vad folk har gjort. För jag tror att kan du påpeka att men kolla de har gjort så här. Ja. Jag tror att det kan... Ja, men på riktigt så är det bara trästaket som är lågt. Det är det de har gjort. That's it. Inga buskar, inga... Några har tryckt upp lite några träd liksom som skymmer lite grann. Men det är ingen som har gjort någon värsting liksom. Jag vill ha att det ska vara en fet entré när du kommer. När du kikar in på det. Och... Ja, men kan man göra alltså stenmur? Får man göra stenmur där? Ja, men den får väl inte vara för hög heller. Nej, men även om den inte är hög. Om du gör stenmur och sen så har du planter i den. För jag tror att stenmur hade gjort sig väldigt bra. Även om den bara får vara 50 hög. Sen så har den någon planta så att det går upp i brösthöjd. Det är ju faktiskt väldigt... det tror jag är bra. Det hade blivit snyggt också. Ja, absolut. Ja, men exakt. Stenmur. Om man säger en stenmur och... Nej, har du tagit bort den? Där är den. Sådana. Typ den höjden liksom. Ja. Stenmur och sen upp med sådana där. Ja. Som täcker. Den finns på Ikea, billigt. Tjoff. Ja. Ja, men det tror jag är jättebra. Se hur hög och bred stenmur du får bygga. Ja. Det är liksom, bygga hus i Sverige, det är helt sjukt svårt. Här är det bara så här. Precis. Kör. Du bygger ju i Lombok. Ja. Där är det bara hej baberi. Ja, det måste ingenting. Nej. Kanske man måste ha el. Gud vad härligt. Alltså, men vilken... det måste vara svårt att vrida och vända på allting så här. Det gör ju, alltså, Sverige är ju svårt för att du får inte göra något. Vilket är ju lättare för då är det mindre att välja på. Men i och med att du har så lite att välja på så blir det svårt ändå. Ja. Och så vill man alltid vara gråzon. Alltid. När man hittar de där loopholes. Ja. Även om man inte vill ha grejer. Man hittar loopholes. Jag vet ju att du har hittat ett loophole. Men jag tänkte att vi säger inte den. Nej, och jag är inte helt... Oj! Jag är inte 100 på att... Jag tror att det sker. Ja. Det kan vara bra.
Jag ska sätta någon kille som vet. Någon som kan ta reda på vad man faktiskt kan göra så. Finns det någon som tittar på det här som är expert på bygglovsjuridik? Ja. Hör av er. Boom. Då kan vi sitta och nörda. Så ska jag springa efter den här. Ja. Tack för all input. Idéer finns, men jag måste lära mig mer. Ja, verkligen. Svårt. Vems humör har han fått? Mitt kanske? Nej, Bådas. han är ju så... Ja, men det är lite blandning. Åh, spexa! Ja. Aj! Det gjorde väl ont? Jag var det hårt eller? Han kommer ju börja med extrem... Jag såg kameran och så bara... Ja, nu gör jag något sjukt. Ja. Vad som helst bara. Ja. Hopa i Ja, men det känns som han har Jons gen att göra extrema saker. Han ska ju alltid stå högt upp på allting. Hoppa. Klättra. Envis. Alltså är det någon som vill hoppa in i bilen hela tiden så är det han. Och han ger sig inte för... Envisheten har jag ju inte en sportkepa. Det är sant. Vilken Det är superatlet bra. det här kan bli. Ja, det kan det ju bli. Kommer ni pusha för någon idrott? Jag känner att han får prova vad han vill. Vad han vill? Alltså idrott. Ja, okej. Jag kommer ju inte promota. Han kommer inte få välja någonting. Här blir det liksom inriktning från början. Eller hur? Det är det man måste göra. Ska man bli något i den här världen så då är det inriktning tidigt. Då tror jag att man tröttnar. Om du blir för hårt pushad åt ett håll. Det kommer ju en var 10:e år i någon sport som lyckas med det. Och då går det jättebra. Ja, Men sen är det ju alla andra. att han får testa sig fram och se vad han gillar typ. Eller? Men nu måste vi ta allvar här. Byggregler. Du får ha ett 1 meter högt staket. Men det finns ju inga regler om vart jag får ställa mina kvastar, sopar och moppar. Det finns ju ingen regel som säger att jag inte får göra så här. Och sen kanske jag glömmer de här väldigt länge och murgrönan råkar växa upp på dem och växer fast dem. Whoops! Spoken like a true genius. Nej, men nu är dumma liksom. Ja, men verkligen. Och sen att kvastarna råkar verkligen sitta fast i backen. Nej, men Det gör inte det. Nej, men det är klart att man kanske har gjort lite så här för att... Ja, bara sätta det ner ska den liksom. trilla. Ja, det blåser ju ibland liksom. Så då vill man ju inte att kvastarna ska ligga ner. Nej, men lite sådana här små saker när det är så konstiga regler som det är, det tycker jag är okej. Ja. Eller hur, Leon? Vad tror ni, kära tittare? Blir det... Nej, men just alltså, du har köpt en tomt. Och du vill inte att alla ska sitta och titta in på tomten. Det tycker inte jag är liksom konstigt att man... Nej, verkligen inte. Jag fattar att man ska bygga för högt och bygga vägen och vara irriterande. Men plantor. Men det är Vet du vad? Jag är som ju... att jag inte skulle få ha några plantor mot grannen där. Jag är ju jättesugen på de här... Du sa att det hette vildgräs. Ja, det var en centrum. På varje sida av huset skulle jag vilja ha det här. För där är inte tanken att vi ska vara någonting. Nej, men det här är ju, alltså, det ser ju härligt ut bara. Ja. Och växer som bara den. Riktigt härligt. Det ser så här fluffigt ut. Man vill kasta sig ner och bara gona sig. Kom här ska vi se. Jag ska visa min favoritplanta när vi ändå snackar garden. Det här är en Chiflera. Chiflera. Ja, och den planterade vi för 2 somrar sedan. Och då var den så här hög typ. Alltså sånstam. Ja. Och så är det här på 2 år. Är det sant? Eller var det förra sommaren? Det var förra sommaren. Hur stor blir den då? Det är en sån som står på andra sidan huset som man ser ut från köket. Den är ju Så hög. den brakar iväg. Och de här fick de att importera. Det här är ju, hittar du mest i Indonesien och supertropiskt. Okej. Så att de har hittat en sån här som är... Kostar den då? Ja, den var dyr. Det var 1800 euro tror jag. Ja, tjena. Ändå inte, det skulle kunna vara dyrare. En sån här rackare kostar väl multum om du ska köpa det. Ja, men det roliga här då, det är att den här och den där är samma pris. Är det sant? Vill du in i bilen nu? Va? Vill du åka bil? Eller bil? Titta vad fint jag har gjort på sidan här. Vad är det med killar och bilar? Det är tydligt, alltså Valle älskar bilar, Livis inte så mycket liksom. Men den här killens bilintresse slår ju det mesta. Ska du stänga dörren?
en till. Sa jag. Duktig. Man ser inte igenom, han är sjukt nöjd. Duktig. Hörni barnen, nu är vi redo att åka hem. Ja! Ni peppade på att åka hem. Vad roligt. Är du redo Mickis? Nu är jag redo. Ja. Vi har fått bra tips av Jon här på... Gud vad bra. Då får jag titta på den här vloggen sen. För det blev lite stressigt här. För vi ska Ja men ju åka. precis. Nu ska vi verkligen åka. Hörni, vi ses i Sverige nästa gång. Det gör vi. Eller vi ses ju. Vi Ja, ses ju. ni får jättegärna komma med ännu mer tips i trädgården vad vi ska tänka på och inte tänka på. Jag ska ta fram bättre renderingar så att vi verkligen kan diskutera den här grejen. Vi vill ju ha väldigt mycket belysning utvändigt. Alltså hela trallen liksom och hela swimspot. Det är många klubbor. Är det många klubbor? Ja. Jag packade ner det i fallat. Men vi tar det på flygplanet. Vi tar det på planet. Duktiga de är som har masken. Jag vet, de behöver inte ens. Men de vill vara 6 år. Så Nu blir det hem och köra karantän. det blir det. Riktigt bra. Riktigt bra. Hörni, ha det gött! Hej då! Hej då!